klara för spel här. Ja, här har vi också en offensiv mot en defensiv. De här har ju mötts flera gånger innan. Jag tror de har vunnit någon gång vardera. Men det blir nog ett bra fåran och kan slå väldigt hårt också. Så det är viktigt för Fabian att han kan hålla sina skär. Ja, vad jag kan hitta att få, men det är ju som sagt 8 år sedan, så att har ett tag sedan. Vinst mot Simon Berglund och Fabian Åkerström har. Speciellt material här på hennes sidan av racketen, kan du berätta lite mer om det? Han är ju defensivt med. Det är kanske smart att Fabian har dem lågt över nät, så det är svårt att slå hårt, så då kommer han ju få spela lite mer med poängen. Det är ju väldigt bra imponerande när han har möjlighet att göra det. Det han blir ju på så sätt blir han ju. Klubbar som Oxenhausen och Werder Bremen, och även spelat i Frankrike i många år. Som han spelar ju som bekant för Halmstad bordtennisklubb, där han har mått med fåran bägge två, så det blir lite den som. Ja, väldigt bra spelat av Fabian där. Där skiftade han igen och gjorde en backhand. Ja, snyggt drag som får han. Ja, och nej, de lägger mig över den tyra inställningen. Så antingen man söver lite mer in mot mitten eller undviker den kort över på. Ja, här fick han till några ordentliga skär Fabian, men får här i slutet av bollen lite hjälp av nätkanten också. Där ser vi det. Ja, matchens bästa boll här helt klart, som ur foten riktigt. Se, han får hjälp av domaren att komma loss. Jens han skrattar lite också. Ska se här när han springer in i den. Här fastnar foten. Ja, och den tar på sidan och det tar den tidigt. Ja, bra spel. Och den
Ja, det var bra spelet där och vända underläget. Turen. Även om Fabian öppnar upp den diagonalt så har han så pass bra tillbakadrag som vi... Men de... Ja, efter. Så var han smart. Ja, fint spelat här igen. Fantastiskt får han både tillbakadrag och sen både skruv och hårdhet. Ja, det känns riktigt bra. Ja, sättet tar Fabian upp. Alla bästa styrkor. Ja, faktiskt. Jag känner inte till många i Sverige som har lika bra att få en flip. För små marginaler som nät ut den här gången. Ja, främst var det nog lite som du sa där, att han märkte att Fabian kom in i en liten stämning. Ja, Fabian, han har någonting emot barriären på det. Ja, det var han. Och han tar hem detta fjärde set med, och den står och väger lite matchen här känns det som. Det är ingen som riktigt har tagit kommando över den, utan de har ju som sagt vunnit på annat sätt här och öppet hittills. De matchen svänger lite fram och tillbaka, men på det. Bra fram till sista bollen där och sen man inte kan få vinna bollen. Vem har hinna med det? Spela lite.
tillbaka från Jens Riel, att han gäller att våga att vara aggressiv på den. Tag över taktpinnen här lite, Fabian. Lättare för tillfället. Ja, och Fabian tar hem detta set med... Oj, vilken boll som ja, mot ett skiljesätt där, om inte Fabian kan komma in i det här sättet. Kämpar till sista bollen, så nej. Och med största sannolikhet så kommer klippa av Fabian där. Ja, där kommer den. Extremt bra vinkel också, den är jättesnett ute. Ja, han är snabb där, Fabian, men slår ändå ut den bollen efter två nätrullare. Där räddar han där och är snabbt tillbaka och tar den också för nät. Men där missar han och i final. Och Jens Lundqvist ska precis inleda sitt servande. Vill jag vara med från start här nu? Som har fått en bra start på detta skiljeset. Under matchen tidigare också. Den är riktigt bra Fabian när han vågar stå kvar. Ja, skriven bit. Individuell tävling och finalen startar 16.30. Ja, där skaffar han sig. Och där tar han den och vi säger grattis till Jens som...